in par. Schiller kommer på kanten, sent om sidan med Strömberg och kommer i mitten. Där kommer Holmqvist och rullar in 1-0. Ja! För domarna ger klartecken för att det är mål. Där rullade svenskarna bollen bra, nästan en upprullning. Krutz tar sats för ett långt inkast. Det blir inte så långt, det blir Tern. Och det blir Strömberg och det är mål! Williams som står vid stolpen försöker avvärja Hjärman till att rädda med hand. Men han kan inte hålla bollen och mål. Det här kanske kan bli något Mark Hughes. Ja, det är bra gjort och det är mål. Och det är elvan Glenn Hodges väl som kommer glidande in i den lucka som blir... Nej, det är elvan Hodges, ja. Mot Sovjet där det blir mål i finalen i Berlin. Men det är Prytz och Strömberg kring den här frisparken. Peter Larsson bakom. Prytz lyfter. Holmqvist. Limpar. Fint Holmqvist hängde i luften. Prytz, eller Holmqvist igen, efter nick av Glenn Hysén. Och det är inte bara Olle Norin som jublar, och inte så bara svenskarna på planen, utan nästan hela planen. Strömberg. Borta Kila Limpar, fint Antonini på bröstet, och spelar vidare till Eskilsson. Och där sitter fyran.